För att finansiera välfärden så tar staten och kommunerna in skatter. Till de så kallade direkta skatterna hör inkomstskatten, kommunalskatten, kyrkoskatten och arvs- och gåvoskatten. Inkomstskatten är progressiv och det betyder att den som har en hög lön kommer att betala en högre skatteprocent än en som har en låg lön. Skatteprocenten växer progressivt med inkomsten. Kommunalskatten är däremot proportionell eller en form av platsskatt. Det betyder att alla kommuninvånare betalar samma skatteprocent. Den som hör till kyrkan betalar kyrkoskatt och om du får ett arv eller om du tar emot en gåva så kan det hända att du tvingas betala arvsskatt eller gåvoskatt. Indirekta skatter bakas in i priset på varor och tjänster. Vanligaste skatten här är mervärdesskatten eller momsen, på finska ALV. Den skatten kan ligga på allt mellan 0-24%. Ta en titt på dina kvitton så hittar du momsen eller ALV:n där. Accis kallas den skatt vi betalar på njutningsmedel. Och njutningsmedel är godis, alkohol eller tobak. Tullar kan du hamna att betala på varor eller tjänster du köper från utlandet. Inom EU saknas tullar, men om du köper varor utanför EU så kan det hända att du betalar en tull på den. Tittar vi på statens inkomster från år 2010 så märker vi att av 94,7 miljarder euro så är 28,6 miljarder euro inkomst- och förmögenhetsskatter, medan mervärdesskatter och övriga indirekta skatter är 24 miljarder euro. Sedan har förstås staten också andra inkomster än enbart skatterna, men skatterna är helt klart de allra största posterna.